Hej och välkommen till Fornells RC. Idag kör vi en inte så RC-relaterad video, men en liten smart grej ändå. Nils har köpt en egen minikyl som han ska ha på sitt rum. Så jag tänkte köra en liten unbox på den. Mm. Är du försiktig nu Nils när du öppnar? Jag tror det är lättast om du ställer ner den på golvet, gubben, och sen lyfter du över den. Hjälpa dig? Där! Lite svårt att få ut den bara. Japp. Vad ska du ha i den här kylen då, Nils? Dricka. Dricka. Vad är din favorit? Fanta Exotic. Snyggt. Vad kallar du det här facket för som var i dörren? Chokladfack. Det var choklad. Såklart. Och här var jag dricka. Och den här är faktiskt så smart så den här kan man köra både i väggen hemma på 220 och även i bilen eller någon annanstans från en 12 volts. Men jag ska ha den på mitt rum. Du ska ha den på ditt rum, precis. Något annat du vill säga? Like and subscribe. Tack. Ha det gött. Hej.